Hej på er och välkomna till en ny unboxing-video. Vi är här igen och jag hoppas bara att det går bra den här gången. Det här är tredje gången som jag beställer utomlands. Det var ett impulsköp för jag har velat ha den här växten så pass mycket så att jag kollar inte ens vart de skickade växten ifrån. Men det här paketet är från Nederländerna. Och jag har som vanligt skrivit lite anteckningar som jag tänkte läsa upp för er. Så jag beställde den här växten den 6 maj på en onsdag. Och det står på hemsidan att de skickar måndagar och tisdagar. Och när det hade gått exakt en vecka, då kontaktade jag företaget och frågade när de skulle skicka växten. För jag hade inte fått något leveransmail. Och då fick jag svar samma dag. Jag skickade till dem cirka 9:30 på morgonen. Och jag fick svar 9:00 på kvällen. Så att det var ju väldigt snabbt med svar. Vi vet ju vad jag tycker om det och det gillar vi. Men då sa de att de hade redan skickat min växt. Och så fick jag själva spårningsnumret. Och då tänkte jag så här, men varför har inte jag fått det här leveransmejlet? Men det visade sig att jag hade hamnat i skräpposten. Och eftersom det stod på holländska så har jag liksom tänkt att det var spam och så har jag bara slängt det. Så att leveransmailet kom på tisdagen, alltså en dag efter att de hade skickat paketet. Idag när jag spelar in är det torsdag. Så det har alltså tagit 4 dagar att få hem det här paketet från Holland. Och jag tänker att det finns väl inte så mycket mer att säga, det är dags att öppna. Jag har ju även sagt det att skulle det vara så nu att det här går helt åt helvete, så kommer inte jag handla utomlands något mer. För jag orkar inte bli besviken längre. Jag känner att det räcker nu. Så det första jag möts av är ett greeting card. Och det ser jättefint ut. Jag gillar när de har sånt här. Jag tycker det är en fin touch. Sen har vi orderinformationen. Och så här ser lådan ut, så det ser väldigt bra ut, än så länge. Då ska vi se. Jag vet att ni är lika spända som jag. Jag vet att ni sitter och håller tummarna för mig. Så fortsätt hålla ut tills vi öppnar. Titta. Ser ni? Detta är en Skindaptus Pictus Silver Lady. Och den är jättefin. Wow! Jag blir så glad. Äntligen så går det åt rätt håll. Men gud vad fin den här var. Och jag har ju velat ha den här så länge. Jag har ju 3 andra Skindaptusar. Jag har ju Skindaptus Pictus Exotica, Trebby och så har jag Silvery Anne och nu har jag även Silver Lady. Jag har aldrig hört talas om den här hemsidan tidigare. Som sagt, det här var ett impulsköp. Jag bara köpte. Allt har gått jättebra. Jag är supernöjd. Jag kommer länka deras hemsida i description box. Så att ni bara kan gå dit, klicka in och se vad de har inne. De är jättesnabba på att svara på mail. Växten kom väldigt, väldigt fort. Så att, ja, jag har bara bra saker att säga. Och jag kommer inte ihåg i huvudet nu hur mycket den här kostar, men jag sätter in det precis här så att ni kan se liksom hur mycket allting är på. Men jag tycker att priset var jättebra och jag är så himla nöjd över vår nya familjemedlem. Så glad att jag äntligen har den här i min samling. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla den. Jag är så glad och tacksam för alla er som höll tummar och tår och alla kroppsdelar för att det här skulle gå bra. Glöm inte att gilla videon. Ha det jättebra så hörs vi nästa.